Harry. Vad ser jag? Liksom känslan när man är. Nu ser jag inte ens snöpinnen. Är det en nu kommer det träd där fram. Ja, så kommer en avsträckning. Jag ser vägen på kameran. Så får du driva här, vet du, det blir bara ett fält snart. Men... filma nu. Ser du skylten? Jag slutar nu. Yes, filma. Tror vi inte mötte. Fanns det ingen mat?